Kriget rasade mellan kristna och muslimer i kampen om den stad som var helig för dem alla, Jerusalem. Överfall och rån gjorde det farligt att färdas genom det ogästvänliga landet. För att skydda resande och pilgrimer sände den kristna kyrkan ut sina mest fruktade krigare, tempelriddarna. För somliga var dessa riddare Guds välsignade soldater. För andra var de djävulens och ondskans demoner. شيطان الصليب الأحمر الغوتي لماذا أنقذنا؟ الغوتي Många år tidigare, i det kalla Norden, växte pojken Arn Magnusson upp. Hans öde skulle bli avgörande för många människors liv och död. Arn! Arn, var är du? Det är inte roligt längre. Arn, kom fram nu! Vad gör ni här ute ensamma? Va? Jag har ingen plats för småungar. Arn föddes på gården Arnäs i Västra Götaland. Ett litet splittrat rike där tre mäktiga ätter tävlade om kungamakten. Arn! Arns föräldrar, som tillhörde folkungaätten, hade länge lyckats hålla fred med sina grannar. Eskil! Har du sett pojkarna? Nej, fru Sigrid. Hämta Magnus. Hans bror är här. Hej
hitta de här två norr om bäcken. Är ni helt från vettet, va? Vad tänkte ni på? Låt. Hur många gånger ska jag behöva säga det? Aldrig ensamma i skogen, aldrig. Nej. Så in med nu. Birger! Magnus! Vad för dig hit, bror? Kungen är på väg. Kung Erik Edvardsson red runt i landet för att stärka sin makt mot den farligaste fienden, Sverkers ätten. Och nära Arnes hade han låtit uppföra en kyrka som nu skulle signas i hans namn. Jag talar om att befästa vår långa frändskap på kyrkans helgade mark. Har jag ert stöd, folkungar? Eller måste jag lämna detta hus som är fiende? Knut, den där förbannade olycksfågeln. Att välja rätt sida kunde vara avgörande. Och kungens son Knut visste från sin far att den som lät sig dras in i kampen om kungakronan kunde vinna mycket, men lika gärna förlora allt. Kommer du också bli kung när du blir stor? Far säger det. Han säger att Gud har bestämt det. Och så säger han att min son ska bli kung. Och så min sonson och min sonsonsonson. Och din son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 
honom? Mm. Oj. Oj, förlåt. Det gör ingenting. Han kommer alltid tillbaka. Folkungarna valde att ge sitt stöd till kung Erik Edvardsson så att han kunde genomföra sin invigning av kyrkan. Ett Guds hus, men byggt på svärklarnas mark. Lyssna till mig, folkungar. Från denna stund finns det bara en rättmätig kung i Västra Götaland. Och det är jag, Karl Sverkersson. Vem är han? Är det hans son? Nej, han är med mig. Knut är inte säker. Jag för honom till hans fränder i Norge. Svärdet var ur skidan.
och folket i Västra Götaland vände sig i bävan med sina böner till Gud. Ty endast han kunde veta vad framtiden skulle föra med sig och vem som skulle bli vän eller fiende. På Arnes beredde man sig på osäkra tider. Och Arn skulle snart få veta vad Gud hade för avsikter för honom och hans familj. Blir det krig nu? Nej, det ska inte vara orolig. Vi har fått en ny kung, det är allt. Så är det. Var det Knut? Han är i Norge. Men ska inte Knut bli kung? Med Guds hjälp ska han återta tronen. Så vi måste vara tålmodiga. Nej, nej! Ingmar! De ska till smedjan. Titta! Det är Knuts fågel. Arn, hör du mig? Maja, vad är det som har hänt? Jag sa att han inte får vara där uppe. Arn. Du får inte ge upp hoppet, Magnus. Kom. Gode Gud. Arn livet åter. Om du låter honom leva, lovar vi att vi ska återgälda.
lovar att vi ska skänka honom till ditt heliga arbete. Vi ger dig vårt löfte, Gud. Han ska bli din tjänare på jorden. Gud, vi ger dig vårt löfte. Gud, vi ger dig vårt löfte. Vi ger dig vårt löfte. Panem nostrum quotidianum da nobis odie. Et dimitte nobis debita nostra. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Amen. Magnus. Vi blev bönhörda. Jag har bestämt mig. Nej, du kan inte mena det. Han är bara ett barn. Vi lovade, Magnus. Nej, Sigrid. Jag skickar inte min pojke till kloster. Tror du att det är någonting jag vill göra? Du kan inte mena det. Jag har skjutit upp det. Tvekat. Jag kan inte längre blunda för min synd. Han är bara ett barn. Vi lovade, Magnus. Vi lovade Gud att om han lät Arn leva så skulle vi ge honom till hans heliga arbete. Gud har en vilja med Arn. För något så stort ska vi inte stå i vägen. Det är Guds straff, Magnus. Vi har svikit honom. Det är så här han påminner oss. Vi måste uppfylla vårt löfte. Jag tar honom till Varnhems kloster.
fader. Auxilium tuum requiro. Quid filia mea? We have an extra blanket for him if it gets cold, do we? Var är mor? We'll do all we can for her. The boy. Brother Lucien has examined the mother. The sores on her face are quite consistent with swine fever. Now we can cure her arm. It's blood poisoning. There's only one cure for that. It has to be removed. The mother refuses. She says it's the will of God. She and her husband promised the child to God. So the promise is a sacred trust. We cannot oppose the will of God. But I'm reluctant to raise a child to become a monk. To become one of us must be a free choice. Fader Henry har lovat att du får stanna här. Det är Guds vilja, Arn. Förstår du det? Ska du också stanna, mor? Var lydig. Gör som du blir tillsagd. Lovar mig det. Lovar du det? Tu veux essayer? Bien. Vill du försöka? Ça va? Tiens. Hold it tight. And now, aim. And now try to hit the target. Very good. Good. Again. Good. Again. Very good. Up. Hey, look. I told you, always in my eyes. Cat. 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 Vocamus. Vocamus. Scribo. Scribo. Scribis. Scribis. Foucault. Foucault.
Och Katis! Gamos. Voko. Gas. Och Kamos! Arn, vakna. Kom. Du har tagit mitt hjärta, du min syster, min brud. Du har tagit mitt hjärta med en enda blick, med en enda länk av kedjan kring din hals. Höga visan, det är den vackraste text om kärlek som någonsin har skrivits. Det kommer du förstå en dag. Men hur kan man ta någons hjärta? Det är bildligt menat, Arn. Legere est omnis scientiae fundamentum. Mm-hmm. Now write it. To read is the foundation of all knowledge. What? In which hand does it feel most comfortable? Hmm? Both? Again. Hop, c'est bien. Tiens, regarde. You seem to be training him to be a warrior. Is that entirely wise? I am merely strengthening the skills that God has already given him. You have a new friend. Look. What a beautiful horse. What kind of horse is that? Well, he belongs to the noblest, the fastest, the most resilient breed there is. They are war horses. Where is he from? The Holy Land. Dalla Hilauna!
son, Razil. Ah, we were tacky. Can you speak to him? I can speak to desert horses. I think he likes you. Tell him that I like him too. Howie Wataki. What's his name? Shamsin. Shamsin. Sin. Means desert wind. Do you want to ride him? Good. Can you feel the strength of the horse? Good! Du trodde du kunde lägga beslag på min brud? Men jag låter honom vara! Som du! Och rymma från bröllopet! Gör vad du måste, bror. Gud, besinna er! Det är bara en munkosse. Ta det, pojk! Ta upp det! Ta upp det! Ta den då! Forgive me, Father, for I have sinned. I have committed the gravest of sins. I've killed two men. That is the end of your confession, my son? All thy sins I thee forgive. Ego te absolvo, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. I do not understand. Sit. You killed those men in self-defense. They were sinners.
trying to force that poor girl to marry against her will. It may not have been a miracle, as that simple-minded priest said. But who, if not God, was it that put them in your way? Anne, it was your mother's will and God's that you be raised here in this monastery. Well, now you're grown up. You must do the Lord's calling. Brother Gilbert and I have discussed this, and we have reached a decision. The time has come for you to go home, Anne. You must go back to your family. In hoc signo vinces. In this sign thou shalt conquer. Before I came here to this peaceful monastery, I served another order, God's Holy Army, the Knights Templar. For 12 years, I fought with this sword in the Holy Land. With this sword, no one has ever defeated me. You may never try it in anger or use it for your own gain. It has to serve God's good cause. Gränserna går. Jag vet var de går. De ska veta det. Det är inte din mark. Har du ingen heder i kroppen? Står du och ljuger mig rakt upp i ansiktet? Ljuger? Det är du som får osanning. Borsviks mark har alltid tillhört folkkungätten. Och det är fler än jag som kan gå helt. Då får vi väl se vad tinget har att säga. Vi ses, lögnare. Vem är du? Eskil. Far. Arn. Jag känner inte igen dig.
trodde att vi förlorat det till munkarna. Gott att ha dig tillbaka. Då får du hämta stuten istället, säger hon då. Till honom då? Ja, min pojk. Res dig upp. Du är folkung nu. Bär den med stolthet. Far, vem var den där mannen som var här? Emund Ullbane. Du känner till den ormen som satte pilen i kung Erik. Men nu påstår han att vi skulle ha tagit mark som är hans. Vi ordnar tvisten på tinget. Tinget? Mm. Axvalla ting. Det är mycket som är nytt för dig nu. Jag är tillbaka på Arnes. Du är lik, Brosa. Det blev några år i munkcellen där. Har du fått lära dig läsa? Ja. Så du läser nu. Är Knut också här? Nej, nej. Han är kvar i Norge. Det är bäst så. Jag vet att tiden är för honom, men den är inte här än. Vad gäller tvisten med Ullbane, då måste vi ge honom silver. Även om vi har rätt på vår sida, vi måste köpa tid. Ja, jag vet. Jag tänker föreslå förlikning. Ja. Det som oroar mig är att Ullbane står Sverker så nära. En orolig kung. En oberäknelig kung. Vi har samlats här i Axevalla för att hålla landsting. Vi kommer i fred och vi går i fred. Den som bryter mot tingsfriden blir sett som en niding. Här och nu är tinget öppet. Nästa fråga rör marktvisten mellan Magnus Folkesson och Emund Ullbane. Vad har jag förstått? Är Magnus Folkesson villig till förlikning? Det stämmer. Och jag är villig att lösa ut Emund Ullbane för 30 silvermynt. Det är mer än vad en man kan begära för det. För freden mellan grannar är mer värd än silver. Förlikningen är fullgod. Som tinget har beslutat så måste jag foga mig. Men det är tungt att silver går före heder och rätt. Det är också tungt att skulle behöva förlika sig med en man utan heder. Du, Magnus Folkesson, du är ingen man. Och med dina söner är det inte bättre.
två tikvalpar. Den ena nunna och den andra en öltunna. Det var planerat av Sverkersson. De motfärdningsorden hade viskats i Ulfbarnes öra mer än en gång. Han visste vad han skulle säga, ord för ord. Sverkersson vill försvaga oss. Han vet att Knut kan komma tillbaka från Norge. Och fruktar att han ska försöka ta kronan med vår hjälp. Jag önskar att det kunde finnas ett kryphål. Men given någon okvädingsord åt annan så kräver lagen en tvekamp. Finns det inget annat sätt? Det måste väl finnas något sätt? Jag möter honom imorgon. Må Gud stå med mig. Misströsta inte. Jag är inte begravd än. Låt kämparna stiga fram! On! Det är för sent. Han har antagit utmaningen. Ska jag slåss emot en nunna? Sån ynkrygg trodde jag inte din far var. Hugg honom!
Välkommen, Magnus. Ryktet om Axevalla har gått före er. Allgott. Tack för att vi får rast här i natt. Eskil. Allgott. Där har vi ett nytt ansikte, säger jag. Ja, det är Arn. Arn? Sist jag såg dig var ju bara en liten parvel. Och nu är det det alla pratar om. Du måste vara en stolt far, Magnus. Jag är ful. Nej. Hälsa, mor. Var inte ledsen, Katarina. Snart är det ju min tur igen. Välkommen hem, Cecilia. Hur var det med Katarina? Hon verkade så dyster när hon for till klostret. Så är det alltid. När det är hennes tur att vara där. Jag lovade att vi skulle åka hälsa på henne. Det kan vi nog ordna. Cecilia, har du... Cecilia. Ja, moder.
Arn! Algot Pålsson är här. Han har sin dotter med sig. Det är ju inte Katarina. Det är ju Cecilia. Välkommen, Algot. Vad för er hit? Ja, vi var i trakten här, så att jag... Jag ville bara se hur det ser ut. Det var så länge sedan jag var här. Far tycker inte om när jag rider ut ensam. Det är därför kusken gör oss sällskap. Du träffar min syster. Va? Katarina, du träffade väl henne? Ja, Katarina, just det. Vad tyckte du om henne då? Ni är inte så lika. Jag menar... Ni är ganska så olika. Vad menar du? Vilken vacker häst du har. Kom i fatt med dig om du kan. Cecilia! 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 Ett tag. Vad sa du? Vad sa du? Du har tagit mitt hjärta. Min syster. Min brud. Du har tagit mitt hjärta med en enda blick. Thank you.
Hälsar man inte? Känner vi varandra? Det var min Kajas fel att du hamnade i kloster. Knut! Jag trodde du var i Norge. Ja, det är jag också. Det är gott att se dig igen, Arn. Det här är Arn. Hjälten från Axevalla som jag berättade om. Var det med det här svärdet? Ja, men låt oss se nu. Må alla helgon se till att vi alltid är på samma sida, Arn. Följer du med till Arnes? Inte den här gången. Jag har ett ärende att uträtta. Men vi ses snart igen. Det lovar jag. Rosa. Har det hänt något? Knut har återvänt. Ja, jag vet. Ja. Han har dräpt Emon Ullbane. Jag har hört att du ränner efter Algot Paulssons yngsta dotter. Håll dig borta från henne så att hon inte börjar inbilla sig något. Ja, och hennes far står i skuld till svärkrarna. Alla vet att du och Knut är bästa vänner. Vi måste få tag på honom innan han ställer till med mer jävelskap. Algot kan inte ge sin dotter till en av kungens fiender. Man. Jag vill vara din, Arn. Jungfrun är på vår sida. Inget ska skilja oss åt. Arn, det går inte. Glöm det. Du måste förlika dig med tanken. Cecilia kan aldrig bli din så länge Karl Sverkersson är vid makten.
Knut. De letar överallt efter dig. Du är inte säker här. Jag far till Visingsö snart. Till Kungsborgen. Jag tänker återta det som är mitt. Knut. Jag förstår om du vill hålla dig utanför. Men jag tänker samtidigt på Cecilia. Cecilia Algotsdotter. Om jag har förstått saken rätt så är hon lovad till någon annan. Jag kommer bli kung. Jag vill att du ska veta att om jag kan räkna med ditt stöd, då kan du räkna med mitt. Du vet att han kommer. Han kommer. Var så säker. Han kommer. Säg till ditt folk att nu är Knut Eriksson kung över Västra Götaland. Låt honom gå. Cecilia. Varför följer inte mor med? Nej, jag vill träffa dig ensam. Jag
något som jag ska berätta för dig. Jag är trolovad med Arn Magnusson. Vad är det? Jag visste det. Vad? Far kommer inte att ha råd att hålla två bröllop. Jag kommer aldrig härifrån. Säg inte så. Du, vi ska inte lämna dig här. Det kommer ordna sig för dig också. Arn är vän med Knut. När han blir kung så kommer allt bli annorlunda. Förlåt, Cecilia. Jag är glad för din skull. När kommer bröllopet att stå? Det är inte bestämt. Men det måste bli snart. Du är den enda jag berättar det här för. Lova att inte säga något. Jag bär hans barn. Och det är du helt säker på? Ja. Och denna Arn Magnusson skulle vara Knut Erikssons bästa vän? Ja, moderkissa. Och en sak till. Innan Arn träffade Cecilia så hade han kötsligt umgänge med mig. Du förstår väl att det inte kommer att stanna vid det här? Kungen innan vi vet vilket stöd vi har. Att knuten är ett spår, det visste jag, men du, det trodde jag inte. Varför? Det är din son! Du skulle ha lagt band på honom för länge sedan. Vill du inte se Knut på tronen? Men han sitter där inte än! Ett svärdshugg räcker inte för att ta makten. Ska du överleva i världen så räcker det inte med att slå ihjäl den som står i vägen. Du måste kunna tänka som han tänker. Som alla hans fränder tänker. Han har ju hela Eriksätten och alla folkungar bakom sig. Men svärkarna håller fortfarande Visingsö. De har kyrkan bakom sig. Men ormen har du inte huggit än. Högt ärade biskop. Det är med tungt hjärta jag skriver dessa rader. Då sorgen över vår käre konungs död fortfarande tynger vårt kloster. Men i dessa oroliga tider måste vi svärkrar troget stå enade. Just därför är jag nödsakad att fatta pennan. Under biktens insegel har jag kunskaper som är av stor vikt för våra fränder. Det gäller kungamördaren Knuts bästa vän. Folkungasonen Arn Magnusson. Här i Skara stift finns en ung man vars ansikte är änglalikt, men vars hjärta är svart av synd. Med fagra ord och falska löften har han lockat en ung mö till kötsliga synder. Och gjort henne havande utanför Guds välsignande äktenskap.
Men det är inte det värsta. Den unge mannen hade redan ett illdåd på sitt samvete. Han hade redan legat hos den unga jungfruns syster. Att äga två systrar av samma man är ett styggelseverk. För det finns ingen lättfunnen nåd. Arn Magnusson av Arnesgård och Cecilia Algotsdotter från Pålsgården. Från denna dag i de bannlysta. Ingen kyrkans man i hela Västra Götaland får befatta sig med dem. De döms till tukt och botgörelse. I Vanhems och Gudhems kloster. I ett halvt liv. 20 år. Cecilia! Vad de än säger har jag aldrig legat hos din syster. Jag har aldrig älskat någon annan. Jag svär att jag ska ändra det härifrån. Vi måste be till den heliga jungfrun. Hon kommer att höra våra böner. Avge inga klosterlöften. Då är det oåterkalleligt. Jag svär. Jag ska vänta på dig. Cecilia! Cecilia Algotsdotter! Nej, jag vill inte! Nej! Take. Refusing to eat won't help. Have you ever had doubts, Gilbert? About eating? No, never.
Doubting is one way in which God tries us. When I killed two men, I walked free. But for loving, I'm punished. How can that be the will of God? What you're speaking of has nothing to do with God. These are the plots and schemes of man. Ora et labora. Bön och arbete, Cecilia. Det är vad du har framför dig. Om du tror att din tillvaro här kommer att bli lika bekväm som den var en gång, då misstar du dig gruvligt. Du är bland svärkrar nu och ska tuktas och göra bot. Se på mig. Se på mig. Jag ska nog kuva dig, Cecilia Algotsdotter. Folkungahora. Multi sunt vocati, pauci vero electi. Guilty or not, you have been convicted of an abomination, and no man can lift that sentence. But you will not stay here at Varnum. I have written to the bishop, and he has agreed to our request. Under the name of Arne de Gothia, you will journey first to Rome, and from there to the Holy Land. Father, I... You will be a Knight Templar, Arne. A soldier in the service of God. Take good care of Shamsi. Sitter du här och drömmer igen?
Du tror förstås att din själs älskade ska komma och hämta dig. Men ser du, det blir inte av. Arn Magnusson har skickats till kriget i det heliga landet. Du ljuger. Honom ser du aldrig mer. Sir, we should be heading back now. اسمح لي سيد. You saved our lives, Knight Templar. شكرا لك. هذا واجب. You speak our language. Then you will understand that I do not wish to be indebted to a Christian. Allow me to repay you. You're very generous, but as a Knight Templar, I cannot accept your money. ما سلام. Allez. Then at least share a meal with us. At our camp. Sir? I swear by Allah and his prophet, we mean you no harm. If you give us the same assurance. You have my word. God truly moves in mysterious ways. Only he knows why he sent an enemy to our rescue. You could have killed us as easily as you killed the bandits. Those bandits have robbed many pilgrims, and it's our mission to protect the pilgrims. Walla taktulu anafsa. Lati harrama Allahu illa bilhaq. You are familiar with the Holy Quran? I've been here many years. Al-Ghuti, I have heard of you. You are a great warrior. I am Yusuf. This is my brother Fakhr. We are merchants on our way to Cairo. Taking this way around the Dead Sea without an escort. It is the shortest route, but not the safest. We've sworn not to raise arms against each other. So let us be honest. You are warriors, like us. اتركنا حسنا
I'll go see to the horses. Do you know who I am? You are Yusuf Salah al-Din Ayyubi, the one we know as Saladin. And you are not afraid? You have given me your word. You are a man of honor, not like your brothers. It is a shame that you must lose this war. I have sworn to win. So have I. And we shall soon see which one of us is right. Very soon. Gothia. Sir. Back so soon? I trust you have completed your mission. I have, Grandmaster. But I have bad news to report. Oh? Saladin is here. What? He could march on Jerusalem at any time. This is not possible. Saladin's troops are scattered across the country. Surely we would have heard something if he had assembled an army. Gentlemen, Saladin is here, and he's sure of his victory. I have just spoken with the King of Jerusalem. His spies report that Saladin is in Damascus. Not anymore. Grandmaster, I don't know what Dagothia hopes to achieve by spreading these rumors. Who told you this, Dagothia? An eyewitness. Who told you? A man I trust. Gentlemen. Now I understand why you didn't want to reveal your sources. But you kept your word as a Knight Templar, and that's of the utmost importance. Now, what did you learn? He was heading south. That's where the attack will come from. I'll inform the king. We must prepare for a siege. Tell me, Dagothia. What kind of man is he, our enemy? He's like us, a man of his word. I am glad that God has given me this chance to get to know my enemy. You respect him? You must know your enemy to defeat him. And you are a most worthy opponent. I've sworn my oath as a Knight Templar. But I've also sworn to return home when my time here is due. Perhaps there is someone waiting for you.
Moder Rekissa har förbjudit oss att öppna till kaser. Flera dagar och flera nätter. Hjälp upp henne och ut härifrån. Vad är det här? Det är Moder Kissa som har befallit oss att åderlåta henne så ofta som möjligt. Jag är inte här för att banna dig. Jag kommer med försoning. Cecilia. Cecilia! Ers högvördighet. Ingen i klostret får tala med henne och nu talar inte hon med någon. Med mig kan du tala, Cecilia. Det tjänar ingenting till att trotsa och göra motstånd. Du måste förlika dig med ditt öde. Moder Rekissa vill bara ditt bästa. Den här horungen är ett syndens barn. Ge mig mitt barn! Ge mig mitt barn! Släpp! Nej! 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 Allt jag har gjort har jag gjort för hennes eget bästa. Åderlåtning. Flickan var ju vit som ett lakan. Ers högvördighet vet hur effektivt det är mot kötsliga lustar. Hon har varit oförsonlig redan från början. Du borde inte gå så hårt fram emot det. Det är bara det jag säger. Alla dessa år av krig har försvagat vår ets position. Och vi vet inte hur länge vi kan hålla stånd mot Knut Erikssons och hans fränder. Fördömda blåkapper! Nu lyssnar du till mig, Rekissa. Om de segrar, Gud förbjuder. Men om så sker, skulle det knappast gynna klostret och din ställning för övrigt om Cecilia Algonsdotter kom till skada.
ensam längre. Det har kommit till min kännedom att Cecilia har gjort sig förtjänt av en bestraffning. Hon har brutit mot talförbudet. Nej, inte du, Cecilia Ergotsdotter. Vi har en ny Cecilia bland oss. Cecilia Blanka. Kom hit. Denna nya Cecilia ska hädanefter bara kallas för Blanka. Redan första kvällen bröt du mot förbudet att tala med Cecilia Algotsdotter. Gå och ställ dig. Helena? Kom hit. Tre slag i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vem är du? Är den blivande drottningen? Jag tror lovat med Knut Eriksson. Han vill att jag ska vara i klostret bara tills kriget är slut. Och så bad han mig se efter sin allra käraste väns fästmö. Är det någon som vet något? Om Arn har inget hört. Men lille Magnus mår bra. Magnus? Din son. Har hon inget sagt? Har du inget vetat? Den vidriga svärkerhäxan. Magnus, heter han så? Thank you.
Sir. Thank you, Amon. Sir, how long can Jerusalem withstand a siege? Are you afraid? A Night Templar is not allowed to fear, sir. Nor is he allowed to lie. No, sir. I am afraid. But I won't let that stand in my way. You'll become a great Knight Templar one day, Amon. Who is this? Who sent you? What are you doing here? I speak only to Al-Ghouti. Al-Ghouti? What do you want with him? I will speak only to Al-Ghouti. Filthy Saracen. Let's make him talk. Al-Ghouti. Al-Ghouti. لقد ارسلني سيدي ماذا يريد زيدو يريد ان يكلمك سانقلك اليه You speak his language Let him go How dare you This man is to be interrogated As you wish But the grandmaster won't be pleased to be assured of that Very well You make your little friend talk Release him Godnila Zaidi. هل تكفينا مجادلا؟ هذه مشيئة الله. أخي في انتظارك. Wait here. Nu kommer han. Nu kommer han och hämtar dig. Älskar honom. Knut. Det vet jag inte. Det är så länge sedan. Han går väl an? Han är kung. Älskar du Arn Magnusson? Mer än någonting annat. Jag vet att det är en synd. Men jag älskar honom mer än Gud. Säkert lära dig att älska Knut. Vad ska detta föreställa? Bekissa. Som du ser har jag kommit för att hämta min trolovade. Här i Gudhem är jag, Abedissa. Jag står direkt under biskopens beskydd. Men då tycker jag att vi ska hämta hit honom. Din gode vän biskop Bengt försvann när han fick höra att Knut hade segrat. Ryktet säger att han flytt utomlands. Hämta henne. Min drottning. Det var då på tiden.
Biri Brosa. Tack för att du har tagit hand om min pojke. Han heter Magnus. Han är folkungen nu. Vet han om att... Nej. Nej, jag ville inte att han skulle växa upp med den skammen. Cecilia, kom hit. Rikissa. Du har mitt öga på dig nu. Om du någonsin gör Cecilia illa igen, så kommer det stå dig mycket dyrt. Är det förstått? Svara din blivande drottning. Det är förstått. Cecilia. Han kommer tillbaka. Han kommer tillbaka. اهلا وسهلا بك تفضل You will lose this war You know that as well as I do But because you have saved my life I will be merciful Leave Jerusalem without giving battle. And you and your brother Templars will have safe passage wherever you wish. My duty is to protect Jerusalem. Even if the decision was mine to make, my answer would still be no. Then you will die. It's all in the hands of God. The King of Jerusalem sends his blessings. The true cross. Now we're safe. Thank you, Durilafor. We appreciate the king's kindness and will need its protection since Saladin is already on his way to Jerusalem. Grandmaster Trocha. The battle for Jerusalem does not have to be fought at Jerusalem. What do you mean? Saladin's army is great, but that also means that it moves slowly. Which gives us time to prepare for a siege. Which gives us time to stop him before he reaches Jerusalem. To save time, Saladin will take the way across Mount Jizar. There's a shortcut there used by the Bedouin. I think you know of the place. Yes, I've been there. A narrow pass through the mountains. Saladin would never expect us to confront him there. An ambush could do Saladin's army a great deal of harm. Grandmaster, we have no evidence that Saladin will choose that way. Unless, of course, Degothia has intelligence from yet another secret source. Durilafor, this is no time or place for personal fights. Duran, what's your opinion? It's a wise strategy. Could avoid a siege, if God be willing. We should get a force out there at once. We have nothing to lose and all to win. My lord. And the Gothia. The encounters that you've had can't be interpreted as anything other than the will of God. You shall lead our brothers in this battle. You'll be in command.
I am honored, Grandmaster. We'll wait in ambush here. A sandstorm will soon be upon us. It'd be madness to fight in this. It's a godsend. Saladin will be taken by surprise. Sir. Thank you.
احتاج المزيد من الجنود. تراجعوا بكيز، تراجعوا الى الخلف. Han lever. Och hon lever. Sant. Är sant. You have fought well. Thanks to you, we have defeated our greatest enemy and defended Jerusalem. You have served our order faithfully, and I want to make sure that you receive your rightful reward when the day comes. Dagothia. With great honor, you can leave your service in the Holy Army of God and return to your former life. When your time is due, this is your way out of here. May God keep you until then. Moder, vaka över honom. Hjälp honom att återvända hem. Thank you.
öppnat stadens dörr och gården blivit vit. Då vet jag att jag drömmer dig hit. När allt snöt dör och gården blivit kall, då vet jag att jag drömmer, för det är snö, det är som moln överallt. Då vet jag att jag finns, att jag finns kvar hos dig. Trots att jag alltid springer, jag är där du har mig. Om du inte hör mig, om du inte gör, så ska jag sjunga för dig, precis så du hör. Tror du att längtan kan växa, växa? Om vi fria hur länge? Hur länge? Som man har gömt, ja, som gonna